Jag heter Johan Falk. Jag tänkte visa en kul uppdatering till kursplanering.se, den här sajten som jag bygger och driver. Jag har gjort uppdateringar idag den 25 juni som gör det lättare att återanvända planeringar på ett fiffigt sätt. Vi ska se hur det hänger ihop. Jag tänker visa ett par saker här. Jag har under det här året hållit en matte 2B-kurs. Den kommer från, nu ska vi se, matte 2B med Bodil och Falk. Ett kursupplägg som jag och Bodil gjort tillsammans med Bodil i Örebro. Hej Bodil, där är hon. Olika grejer vi vill göra, lektioner eller moment vi har med i kursen. Lagde i en ordning efter varandra, så här, jättefint. När man håller kursen så märker man att man vill byta plats på lite grejer, dra ut, lägga fler lektioner på vissa saker, mindre på andra saker och sådär. Om man vill återanvända det man har gjort, så nu har jag gjort ändringar och jag skulle vilja behålla dem, så skulle man ju dels kunna gå in och redigera kursupplägget, men ibland är det kanske jobbigt. Och dessutom är det Bodil som äger det här kursupplägget, så jag får inte göra det. Det är hennes upplägg, jag bara använt hennes. Så då kan jag numera ta den planering jag har gjort och liksom göra den till ett kursupplägg som jag kan återanvända senare. För att göra det så måste jag få fram alla lektioner jag vill återanvända. Nu visar den här från juni till juni. Det är inte riktigt så jag vill ha. Så jag backar tillbaka och visar allting från augusti förra året. Bum, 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 bum. Här så har vi alla lektioner som hålls här. Wow. Om jag markerar rubbet här så får jag med allting utom sånt som är liksom spärrat för att det är inställda lektioner eller nationella prov och sånt där. Och sen under avancerade åtgärder så finns det en fin knapp nu som heter Create Course Outline from Selected Lessons. Om jag klickar på den så får jag göra ett par kul grejer. Jag får ange ett nytt namn på mitt nya kursupplägg. Det får heta Falks variant av 2B-planeringen eller någonting sånt. Och sen den här knappen är jättetrevlig. Make copies of any course sections I do not already own. I princip alla de här grejerna, alla momenten som finns här, de äger Bodil. Och det betyder att jag får inte redigera i dem. Jag kan inte ändra beskrivningarna här, jag kan inte lägga till nya resurser. För det är Bodils kursavsnitt. Och det är bra i vissa lägen, men inte alltid. Ska vi se. Om jag kör igång här nu så får jag en kopia. Jag liksom gör en mall av den planeringen jag hade. Och jag gör dessutom alla moment till mina egna. Jag får kopior av dem som Bodil hade. Nu kommer vi få se ett par felmeddelanden. För det är någonting som krånglar lite grann fortfarande. Och jag vet inte varför. Jag märker att det tar några sekunder också. För att det är rätt många grejer att gå igenom. Här. Av någon anledning så verkar sajten ha problem att hantera. Vad är det här? 9 stycken avsnitt. Och jag vet inte varför. Men. Oavsett vilken så har den skapat någonting här som heter Falks variant av 2B-planeringen. Där finns 58 avsnitt med. Om vi tar och kollar in den här nu då. Så finns det Falks variant av 2B-planeringen. Ägs av mig. Jättetrevligt. Om jag går in och kollar på någonting här, till exempel hantera parentesuttryck. Det avsnittet. Eller en mer pedagog så tar jag kvadrinsreglerna som vi kollade på innan. Så ser vi att den ägs av Johan Falk nu. Och jag kan ändra och fixa i den här hur mycket jag vill. Och Bodil ha kvar sin version av det här momentet. Det är typ jättefiffigt. Hoppas du tycker det verkar bra. Hoppas du upptäcker ett par andra fiffiga grejer jag lagt till också. Men det här är den bästa tycker jag. Så, det var det. Ha det bra. Vi ses. Och glad sommar. Hej då!